gäng. Välkomna till Talang. Tack snälla. Vilka är ni? Berätta. Vi är Jasline Jackson från Uppsala Dansakademi. Okej. Okay. Så ni är ett dansband då? Nej. Nej men, nej, men ni förstår vad jag menar. Ni förstår vad jag menar. Ni är ett band som dansar ihop. Ja, vi är en dansgrupp. En dansk, ja, man säger grupp. Jag håller på med musik, då säger man alltid band. Ja, såklart. Förlåt. Spännande. Och vad ska ni bjuda på idag? Vi ska dansa jazz. Jazz. Ah. Okay. Varsågoda. Det blir jättekul att se. Tack snälla. Alltså, hur länge har ni dansat ihop? Ja, men vi har ju dansat ungefär 10 år. Allihopa? Ihop? Nej, inte de flesta. Eller inte, de flesta har ju. Men vänta, var det här jazz? Var det jazz? Ja. Det här är jazz. Betyder jazz inte samma sak i dans och musik? Det grundar ju sig i samma saker. Ja. Men... För jazz i musik är väldigt improvisativt. Det här kändes ju absolut motsatsen. Ska vi ta och rösta? Ja. Vad säger du, Johanna? Men, alltså, det är ingen tvivel om det här. Det är ett självklart ja. Herregud, ni är fantastiska. Jag vill se ännu mer. Jag vill se er synka ihop den enhet hela mitt liv. Herregud, otroligt. Helena? Jag tycker att ni är helt fantastiska. Ni är så synkade. Ni har en fantastisk koreografi. Men jag blev inte drabbad. Ni berättade ingen historia för mig. Och jag kan säga att jag har sett väldigt mycket dans. Och det finns... Men de var så synkade. Ja, jag säger att de är fullständigt fantastiska. Men för mig räcker inte det. Så jag säger nej. Men med det nejet så är det med en stor beundran för vad det ni gör. David? Jag kan till viss del hålla med. Man saknar storyn. Men samtidigt så kan jag känna att ska man skicka en dansgrupp vidare i det här årets talang så tycker jag det är ni, så jag säger ja. Men jag måste säga så här, jag kan inte jättemycket om dans, som ni märkte där i början. Men man kan se väldigt mycket musik i dans också.
det är ju ett äktenskap, musik och dans. De hör ju ihop. Och jag såg en enorm musikalitet. Och ett väldigt fint samspel också, där ni så uppenbart lämnar era egon åt sidan för formens bästa. Vilket egentligen är det finaste man kan göra när man sysslar med dans eller musik. Så på grund av det så säger jag ja! Grattis! Stort grattis! Vad grymma! Tack snälla! Och nästa gång visar vi en story. Yes! Det här tycker jag var alltså, det är bland det bästa dansgrupper jag har sett. Men jag tyckte inte att det var unikt. Jag hoppas verkligen att ni tar det vidare. Ni vet förutsättningarna nu. Vidare till nästa steg, där sker en gallring. Och så hoppas vi på en plats i semifinalen. Hur det går för det här gänget, det får vi se i slutet av programmet.